Ainhona. Pate. Huu! Pate, me vitsi. Jaha venta, hela familjen har väntat så mycket på det här hela jumpa sjong igången. Så liksom, jag måste nu hem och berätta att mamma och pappa att vi ska börja jumpa. Så jag vet inte, jag måste fan nu, jag är på riktigt nu. Nu jag är så liksom, det här jumpa, okej, hej då. Yes, hoppas ni alla andra där hemma också lika excited för jumpa som Walter är här. Jag är åtminstone, det att vi nu lever i coronaläge. Det betyder ju att vi måste vara lite noggranna med säkerheten. Därför har jag sån här handskar och en sån här mask på mig. Men det betyder absolut inte att vi ska stanna bara stilla och ligga i soffan. Utan det betyder att vi har ändå möjligheten att stiga upp och röra på oss. Och jag blev inspirerad helt jättemycket. Som ni vet så jag älskar då 80-talet, om man inte ser det. Och det finns en sån här musikgrupp eller musikartist från 80-talet som kanske inte idag skulle ha helt så passande namn, men då var det ett jättebra namn. De hette Corona. Så nu kommer vi att köra en liten höstdagsjumpa och skaka loss i kroppen till takten av Corona Rhythm of the Night. Yes, kan vi få lite musik på så slipper vi igång. This is the Nåja, yes. Och nu är det ju så att under den här tiden som vi har många varit isolerade, vi har saknat närhet. Så vi börjar med att ge oss själva en jättestor kram. Riktigt stor. Yes, just sådär. Det ser jättebra ut. Stretcha riktigt ordentligt. Och det är ingen skillnad vart du är. Du kan göra det här fast i bilen, just så här. Det ser bra ut. Just det. Nu öppnar vi händerna. Bara för att ge oss själva en jättestor kram till. Super, super. Någonting annat under covid-läget är ju att vi måste vara jätteförsiktiga och använda käsidesi. Alltså därför kommer vi till nästa att börja pumpa käsidesi. Så pumpa! Yes, bra! Och sen ska vi ju gnugga det också. Yes, det ser jättebra ut. Så här håller vi händerna rena. Pumpa igen! Jättebra! Lite till käsidesi. Så räddar vi vårt liv. Inget problem och gnuggar igen. Jättesuper. Nu hålls vi alla friska. Händerna hålls rena. Och nu är det ju så att vi ska till butiken faktiskt. Vi ska gå en butikstrip. Så när vi kommer till butiken så nu ska vi börja med att ta en shoppingvagn. Så vi börjar gå runt med shoppingvagnen så här. Bra, Axel och Ben är ju med. Det ser jättefint ut. Bra, alla med. Just sådär. Och titta där i butiken. Just sådär. Så där kör vi med shoppingvagnen runt och vi letar efter toapapper. Det är alltså det som vi är ute efter. För vi har inga toapapper hemma mera. Och nu börjar vi komma till toavdelningen. Vi börjar samla på toapapper från båda hållen. Båda hållen. Vi måste ha all toapapper som vi bara kan. Från hyllorna. Flytta dit. Långt in i hyllan. Dit så tar vi. Helt toapapper. Yes. På andra sidan. Ser du Axel, du har hittat riktigt toapapper. Okej. Okay. Jättesuper. Så nu har vi riktigt toapapper också. Men ska vi ta en lite till härifrån? Ja. Bra. Helt super. Och ännu andra sidan lite. Yes. Och ännu. Jag tror det finns ännu lite kvar i den här hyllan. Så vi tar ännu. Vänstra hyllan. Men nu är det ju så att när vi är i butiken så vi vill ju inte vara nära andra människor utan vi måste hålla distans. Så vi ska trycka bort andra människor så här. Usch, uj, gå mitt nära mig. Uj, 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 gå bort. Usch, Axel, uj. Usch, på bandy också. Usch, oh. Kom, gå bort. Oh. Uj, bort med allihopa. Uj, Walter har hunnit hem. Oj, jätte, just sådär. Gör som Walter. Ta familjen med, alla med. Upp från soppan och hoppa. Och skuff bort allihopa dit. Just sådär. Jättelångt bort. Man kan ta med båda händerna också. Yes, men nu kommer vi hem från butiken. Och under covid-tiden så familjen har bara suttit hemma. Ätit snacks, tittat på Netflix, ni vet. Och de har glömt att gå i duschen. Så de är ju jättesmutsiga. Så nu tar vi en trasa. Så här. Och vi börjar putsa om familjen. Vi tar pappa har lite choko på ansiktet så vi tar och putsar pappas ansikte. Yes. Det ser jättebra ut. Till och med, ser du, vi har Trump med. Och till och med Trump är med och tvättar. Jag vet inte vad han riktigt tvättar. Tvättar han sin egen rykte eller vad, men något tvättar han.
Och vi tar ännu systern här på sidan om lite. Och man kan ta också just så här, just så där storebrorsan och store systern, just så där alla är lite smutsiga. Mamma, och till och med sig själv kan man ju, för det, let's face it, inte går vi heller så ofta i duschen nu när vi isolerar oss. Och så tar vi jättestora rörelser och vi tar och pussar hela familjen. Alla på en gång. Alla ska bli riktigt ordentligt, vad heter det nu? Riktigt ordentligt så här polis. Och sen för att avsluta det här så nu är vi rena. Men nu måste vi ändå doppa gott, så nu tar vi en dödeburk och vi börjar spraya döde över hela familjen. Åt andra hållet. Och spraya riktigt ordentligt med döde. Just så där, och där är vi, biskopen är ju med. Och till och med han sprayar döde ut i världen, så det blir lite bättre plats. Och det börjar dofta lite bättre här överallt. Och vi har lite bättre kanske filis också, och vi orkar vardagen. Tack för min del, hoppas ni är nu lösa i kroppen. Kom ihåg, jumpa, håller aktiva och hoppas vi ses nästa år. Nu är jag över tillbaka till de bästa programledarna. Tack så mycket, Pate. Helt otrolig jumpa igen. Och Valta, han kommer nu med tillbaka som östa synd mennyt. Valta, hej, kom hit nu bara. Kom on. Yes. Oj, vitsi, tänk att du har på riktigt hem och tillbaka sen nu hit. Ja, mamma och pappa kunde nog inte missa det där jumpa. De har väntat hela året, men alltså, det blev nog lite svettigt blev det nog. Vad tyckte du om jumpa?